Hej och välkommen tillbaka Det är ju Mikael Agrian Vi ska gå igenom 10 potenser och prefix. Så det är eh, Sidan 43 till 47 om du vill hänga med börja med sidan 43 i Matematik m 1 boken 43, okej, okay, jag ska titta 10 potenser när vi pratar basen 10, tio positiv till x. Okay. Så du har lärt dig om du har negativ positiv eh, tio upphöjt till 3 så har vi tre nollor. Okay. Om du har tio positiv negativ 3 istället är ju 1 genom tio positiv till 3 eller tio upphöjt 3, 1 genom tio upphöjt 3 blir positive den har du lärt dig, eller 1 genom 1000 Och ser du att det här är litet tal. Så den som ska du lära dig är att om du har positivt tal, det är ett stort tal, mer än 1 i alla fall. Om du har negativ exponent då har du litet tal mindre än 1. Därför att 10 upphöjt till 0 det är ju 1. Så mindre än 0 där, alltså negativ då får du mindre än ett som är svar. Okay. Grundpotensform är ett sätt för, um, för dig att skriva så att det inte är så tungt. Till exempel, du skulle säga att jag ska skriva... Nej. Det skulle jag... Så. Det är det är jobbigt att skriva detta. Och det är jobbigt att skriva tal överhuvudtaget. Man kan förenkla på det sättet genom att skriva att det är 5,9. Jag har glömt att i grundpotensform, det ser ut här. a multiplicerar med 10 upphöjt till x. När a är större eller lika med 1 eller till och med mindre än 10. Så det ska inte ha mer än 10. Därför är jag har 5,9 här direkt. Inte 59. 59 är ju större än 10. Det ska vara mindre än 10. 5,9. Om jag skulle flytta på en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det betyder 10 upphöjt till 9. Men om jag har 0,0000063 till exempel. Det här är ett litet tal så flyttar jag fortfarande tecken 1, 2, 3, 4, 5, 6 så har jag 6,3 multiplicerar 10 och tio till. Om det är litet tal som jag har sagt innan det ska vara negativa. Okej, okay. så negativ, negativa exponenter är för litet tal, positiva exponenter är för stora tal. Så, ja, jag skulle kunna säga att flytta kammartecken till vänster, då är det positivt. Flytta kammartecken till höger, då är det negativt. Jag vill inte göra det. Jag vill att du vi ska förstå att stora tal har positiva exponenter, små tal har negativa exponenter. Okej okay. Vad gör prefix där då? Prefix är den, någonting som vi kommer och, Du kommer att jobba. Vänta lite, jag i någonting. Eh, I din formelblad som förmodligen du har fått av mig eller din egen lärare Det finns den här som heter Prefix. Första sidan ser du där. Det. Okay. det betyder att du behöver inte komma ihåg alla prefixer. De finns redan i formelblad. Viktigaste är att du vet vad det betyder. Som till exempel om din mobiltelefon har 128 Gigabyte. Till exempel. Giga betyder uh, Giga till 9 Det betyder 128 multiperserv, till 9 byte är det. Om, om din lärare säger att du ska omvandla den här utan, utan prefix så du måste göra på det här sättet. Och sen det här är ju grundbetoningsform just nu så du, du ska se till att det ska vara i grundpotensform. så 1,28 multiplicerar 10 upphöjt till 2 därför att den här är ju det. Det är 128 den här multiplicerar 10 upphöjt till 9. Så har vi 1,28 multiplicerar 10 upphöjt till 11. Men till exempel jag har 6000 meter. Jag vill se, jag vill se att vi ska göra den till eh, med prefix så tittar jag oh, vad är det som har 1000 så tittar jag, det är kilo så jag skriver 6 multiplicerar 10 upphöjt till 3 meter 10 upphöjt till 3 är ju eh, kilo så är det 6 kilometer. Så jag hoppas att du har lärt dig. Det finns andra saker som de har gjort i din bok också. Det finns också rutor om olika prefixer men för dig som går i ettan det här är ju det räcker för dig. I din så har de Terra, Peta Exa Och De har också att To, to, som utöver som du ser i, i vad heter det nu? formelbladet. Det är bra att kunna dem, men uh, lite onödigt just nu, kanske till nästa kurs. Okej, okay? så till exempel Vi tar några exempel till 8 mikrometer. Vi skulle uh, skriva den utan uh, utan, vad heter det? utan prefix som vi skulle kolla. Vad är det? Mikro betyder 10 upphöjt till negativ 6. Så skriver vi här 8 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 6 meter. Det räcker. Men om de vill att vi ska skriva i decimalform så du de ska flytta kommatecken 6 gånger till vänster så får du 0,000. 0 0 6 Och om du känner dig redo så går du till 43 till 47 sidorna, 1801 till 1836 och vi ses till nästa genomgång.